Jag tänkte berätta lite grann om det som kallas för popkonst som vi ska jobba med lite under de kommande veckorna i bilden. Och vi kommer fokusera på en specifik popkonstnär och han heter Roy Lichtenstein. Popkonst är en konstgenre, alltså en kategori av konst som uppstod efter andra världskriget ungefär 1950. På många sätt så var den helt annorlunda från tidigare konst. En sak som var annorlunda var att motivet, alltså det som en bild föreställer, det som finns i en bild, var hämtade från populärkulturen. Och populärkultur, det är det som, den kultur som vi alla vanligt folk då, inom situationstecken, tar del av. Det kan vara kändisar, det kan vara serietidningar och tv-serier, tv-program, musik, alltså allt sånt där. Den var också väldigt färgglad och väldigt okomplicerad, den här konsten, till skillnad från konst som funnits tidigare under lång tid. Den vill inte ställa djupa frågor kring livets mening eller sådana saker, utan den var ganska okomplicerad och ville helt enkelt, den var ganska lekfull och färgglad. Man började blanda olika sätt att tillverka konst på och man började även använda någonting som kallas för skrintryck för att göra konst. Och det fungerar ungefär som en tryckpress. Så det innebär att istället för att sitta och måla då en sån här stor oljemålning kanske i flera månader eller till och med kanske år, så har man en tryckpress som pressar bilden på ett papper. Och det innebär att istället då så kan man kanske göra flera stycken på en dag. Och det här var ju jätte annorlunda. Popkonstnärerna tyckte inte att det var så viktigt hur man tillverkade konsten. Tidigare kunde det vara så att man var tvungen att gå på konsthögskola länge och sånt där och visa att man var väldigt duktig på materialet. Men det tyckte inte de var så himla intressant. Man kunde, som jag sa, tillverka många bilder på väldigt kort tid. Och de här popkonstnärerna, de var avskydda bland de här mer traditionella konstnärerna. De konstnärerna som sysslade med mer traditionellt måleri och skulptur och sånt där, de tyckte liksom att det här är ju inte konst, det här är ju kommersiellt skräp, mer eller mindre. Men popkonst är väldigt omtyckt bland folk i allmänhet. Och förmodligen så är det för att de kan relatera till det de ser. De känner igen motiven på ett helt annat sätt än med traditionell konst. Så det finns två stycken kända popkonstnärer som jag tänkte nämna. Och den första, det är Andy Warhol. Och sen har vi då Roy Lichtenstein som vi ska fokusera lite extra på. Men vi ska kika lite på Andy Warhols konstverk innan här. Här ser man bilder av Andy Warhol och jag tror att alla ni som tittar här känner igen de här motiven trots att de är ifrån 50-60-talet. Coca-Cola, här kan man ju till och med tolka som en reklambild. Vi har Musse Pig från Disney och vi har Marilyn Monroe. Och under 50-60-talet så var den absolut största och mest omskrivna kändisen i USA, det var just Marilyn Monroe. Så att Andy Warhol jobbade mycket med att han gjorde flera bilder och satte ihop bredvid varandra på det här sättet. Ni ser att det finns inga såna här mjuka övergångar eller 3D-effekter, utan det är färgfält som ligger. Så det är ganska platta bilder skulle man kunna säga. Okej, vi ska prata lite grann om Roy Lichtenstein då. Han var ifrån New York. Han var amerikan. Han dog 1997, så det är inte jättelänge sen. För er kanske ni tycker att det är länge sen, för mig så jag var 14 år då, 97, 13-14 år. Jo, Roy Lichtenstein inspirerades väldigt mycket av den här trycktekniken som jag pratade om tidigare. Man brukar kalla den för grafisk och det innebär egentligen att det finns inga mjuka övergångar ifrån skugga till ljus. Så den här 3D-effekten försvinner lite grann. Så det blir mer som färgfält som ligger bredvid eller på varandra. Han blev också väldigt inspirerad av
bildspråket som fanns att hitta i serietidningar. Och det var någonting som man inte hade använt inom konst överhuvudtaget, utan serietidningar var liksom en egen liten genre, kan man säga. Och det ansågs inte vara konst, utan ja, en del av populärkulturen helt enkelt. Så det han gjorde var att han kunde använda bilder från reklamannonser eller från seriestrippar, alltså såna här comic strips, som inspiration till sina bilder. Och de här bilderna är ju ofta ganska små, om man liksom har dem framför sig i handen. Han gjorde dem väldigt, väldigt stora, så han kunde göra så att två stycken såna här serierutor kunde bli nästan som en hel kortsida på en vägg. Så han hade väldigt stor format. Han ville utmana den här traditionella konsten. Han tyckte att det här sättet att måla och göra skulpturer och sånt där som man hittar på konstmuseer, och om ni tänker liksom på Leonardo da Vinci och de här stora. Han tyckte att det hade de hållit på med så länge nu, så nu är det dags för någonting nytt. Och idag är han väldigt känd över hela världen. Nästan alla som är lite intresserade av konst eller historia eller sådana saker känner igen hans bilder och vet vem han är. Och han är väldigt, väldigt omtyckt. Hans bilder går för miljoner när man auktionerar ut dem på sådana här konstauktioner. Så här kan ni se lite grann hur det kunde se ut. Här har ni då bilden som han har hämtat inspiration från. Och här har ni på den sidan så har ni hans konstverk. Så ni ser att han har tagit väldigt, väldigt mycket. Han har ändrat lite färger, tagit bort lite text, flyttat på texten, gjort texten större. Men ni ser att de är väldigt lika varandra. Och idag så hade det här förmodligen blivit problematiskt. För då hade det varit väldigt nära det som kallas för plagiat. Alltså att man egentligen stjäl en bild av någon annan och gör den till sin egen och tjänar pengar på det. Men på den här tiden så var det fortfarande okej. Okej, vi ska kika lite extra på hans bildspråk. Så vi kan kolla här till exempel. Det här med de här prickarna är också någonting som är typiskt för dels serietidningar och även tryck. Hur man trycker, det kallas för raster. Och det innebär att om man sätter små prickar väldigt nära varandra så ser det ut att vara en ljusare nyans än den blå som det egentligen är. Jag ska kika lite här. Här återkommer det här rastret. Här har vi också. Och likadant här ser ni också de här prickarna. Så, någonting som är typiskt för hans bildspråk är dels att han använder sig väldigt mycket av primärfärger. Och primärfärger är ju gul, blå och röd. Och en primärfärg är en färg som man inte kan blanda sig till med hjälp av andra färger. Men om man har då primärfärgerna gul, blå, röd och sen svart och vit, då kan du nästan blanda vilken färg som helst. Så han använder sig bara av de färgerna i de här. Här borta har han faktiskt lagt till lila, men det ser man inte så ofta i hans konst, utan det är ofta primärfärgerna som är det som finns med. Han använder de här typiska texterna som också han har hämtat från serietidningar. Det här, det står liksom att istället, vi hör ju inte ett ljud, utan då skriver man dit ett ljud på ett visst sätt för att man ska på något sätt få en upplevelse av att det här ljudet, som till exempel det här wham eller pow eller pop eller sådana saker. En annan sak som är typisk för serietidningar, det är det här att man markerar rörelse med hjälp av de här strecken här, och likadant den här explosionen, att man gör liksom streck ut härifrån för att få känslan av att det flyger ut saker här, att den här är på väg ditåt. Likadant med den här knytnäven, att man ska få en känsla av att den liksom kommer underifrån och sen dunkar till här, och sen tillsammans med det här ljudet. Han använder sig även av text och bild tillsammans väldigt mycket. Här finns det ingen, men på de andra finns det gott om text. Och han använder sig även här av det här typiska serieteckningssättet
nämligen pratbubblor eller tankebubblor som det också kan vara här. Yes. Någonting annat som också är typiskt honom, det är de här svarta, hårda konturerna, och det är också hämtat från serietidningsvärlden. Och det är också en del av den här trycktekniken. Att man markerar väldigt hårt de här linjerna. Så, bara en sammanfattning av vad som är typiskt för hans bildspråk. Tydliga svarta konturer, primärfärger, röd, gul, blå och sen då plus vit och svart. Han använder sig av grafiska färgfält, det finns inga mjuka övergångar, liksom ingen skuggning eller någonting sånt. Han har text och bild tillsammans i samma bild, i form av pratbubblor och tankebubblor. Det finns ju även sådana här pratbubblor där man ser att någon skriker när den är så här taggig, till exempel. Han har ofta närbilder på ansiktet. Det är det som man kallar för bildsnitt. Det är samma sak man använder när man gör film. Att man har liksom närbild, extrem närbild, halvbild, miljöbild och sånt där. Så han är ofta ganska nära ansiktet. Det är inte alltid hela ansiktet med, till exempel. Ansiktsuttrycket på personen i bilden är kopplat till pratbubblan. Ett exempel är då den här tjejen som säger "That's the way it should have begun, but it's hopeless." Och hon gråter ju, så att det speglar liksom det hon känner, det som hon tänker på här. Och sen det här som jag sa med rörelse och ljud, att man markerar det med på olika sätt. Ljud så skriver man ut text, och rörelse så gör man de här strecken.